När du letar efter den rätta, när du hittat den rätta, när storleken har viss betydelse, när storleken inte längre har någon betydelse, när du är sugen hela tiden, när det blivit en vana, när ni börjat experimentera, när det blev lite väl vilt, eller när som helst när livet leker, finns SIA Glass.